Välkomna till den nya podden Gröning och Blomgren utanför. Och utanför undrar ni vad är det då? Ja, vi tänker röra oss utanför ramarna, utanför åsiktskorridoren, utanför det etablerade medielandskapet, rätt mycket utanför Stockholms tullar och varför inte nu och då utanför god smak också. Det här kommer alltså bli en balansgång på slag knivsägg på gränsen mellan det stora avslöjandet och evig cancellering. Idag ska vi fundera lite grann över hur man bär sig åt för att bli brunsmetad. Därför har vi bjudit in en expert i ämnet. Stefan Saak, välkommen till podden. Ja, men tack. Vad, vad, hur menar du där? Vadå expert? På, du <laughs> att, är jag brunsmetad menar du? Nej, ja, det är du. Vi är, är, det? Ja, vi är brunsmetade alla tre här. Är det ja, det är vi. Jag heter Lotta Gröning då alltså. Och kommer att ha men den du är här ju på... så, Hur fan kan du vara Nej, jag är inte sosse. Ja, men du var ju det. Ja, men det var väldigt du var ju chefredaktör länge. för NSD, Norrländska Social. Demokraten. Ja, det var jag. till 2005. Och sen konverterade du? Nej, sen började jag jobba på Aftonbladet på redaktion och jag jobbar på Expressen på redaktion och har inte haft någon politisk koppling alls. Nej. Måste jag säga. Nej, okay. Nej. okej. Så att, um, ja. Nej, men Jag har ju lyckats bli brunsmetad för att jag kämpar för demokratin du har lyckats bli brunsmetad för att du liksom propagerar för kärnkraft och inte tror på vindkraft. Och Jan Blomgren, du... alltså. Ja, Jan Blomgren. Och du, Stefan, du är skådespelare. Du är liksom... Hur lyckas du bli brunsmetad? Ja men Om jag nu är det... Jag är inte säker på att jag är det om jag ska vara riktigt ärlig. Och Sen gillar inte jag att överhuvudtaget äh, acceptera något sånt äh, begrepp. överhuvudtaget. Jag tycker att äh, om man gör det så erkänner man att det faktiskt existerar. Äh, så att jag skulle inte säga att jag är det. Sen kanske det är många som tycker det. Va? Det är mycket möjligt. Men de som gör det, när jag märker att... Jag menar, så fort du yttrar dig negativt om någonting som eh, den stora flocken plötsligt har fått för sig. Att det här ska vi tycka, det här ska vi tänka. Eh, och någon säger – men vänta ett tag, här nu. är det här klokt? Eh, jaha, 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 där. där var han. då vet vi vem han är? Och det där är, en, det är en, en av de, jag skulle säga att det är den största faran för demokratin. Därför att det påverkar eh, yttrandefriheten, det påverkar tankefriheten. Och jag har ju levt så länge så att jag, eh, när jag gick på Teaterhögskolan så eh, hade vi ett utbyte med eh, Teaterhögskolan i Västberlin. Så jag hängde rätt mycket, jag var ihop med en tjej där nere också som gick på den. Och Vi kunde ju röra oss över till östsidan via Friedrich Och eh, Att åka över till östsidan var en skräckinjagande upplevelse därför att det var som att backa 80 år i tiden på en hållplats, en tunnelbanehållplats. Och det var verkligen så. Man åkte ut och det, sen kan man säga massor om det här med Västberlin, glittret och diamanterna och merserna och väst som pumpade in pengar för att hålla den där vita fläcken eh, levande i, mitten i den röda smeten där. Men när man åkte över till Östberlin, det var chockerande. Rädslan i människornas ögon, gråheten, tristessen, trycket. Det, den, den repressiva staten som så att säga skyddade citationstecken, sina medborgare från västerländska tankar genom att bygga en mur och stänga in dem så att säga på samma sätt som man gör i Nordkorea nu. Och som alla sådana här diktaturer vare sig de är kommunistiska eller fascistiska eller whatever är ju människofientliga på ett sätt som, är, som går över allting tycker jag. Det finns en historia där när vi skulle åka, man åkte ju då tåg ner, Deutsche Staatsbane åkte man från Sassnitz till Berlin. Och Det var ju passkontroller och you name it. Och det var hundar och det var speglar under tågen. Här i Men sen när man kom till Friedrichstrasse då kom de här östtyska gränsvakterna. Och Det var ingen lek med dem kan jag säga. Men, eh... Vi skulle hem, jag och en klasskamrat till mig, och eh, tänkte vi, hur fan ska vi orka sitta på det här tåget med de här flottiga korvarna. Vi, vi, vi måste supa ner oss i skoskaften för att vi överhuvudtaget klara det här. Va? Så vi hade med oss en pava vodka och sen köpte vi öl på tåget. Och vi hade en hel vagn för oss själva. Med då bås med, som man kunde gå in i, med, med glasdörrar och sådär. Och där satt vi själva och skrålade och blev mer och mer packade och eh, köpte öl och sen så kom det en en av de här killarna från restaurangvagnen i svarta byxor och en vit sån här serveringsjacka. Och, och så tittade in och sa något på tyska. Jag snackar inte tyska men Sven-Åke gjorde det. Min klasskamrat Sven-Åke Wahlström. Så han sa någonting och så tittade jag upp och så, och vad fan vill han? så? när Han bara ska plocka flaskor. Ja, <laughs> okej. Vi har en här. Eller två kanske. Och så sa han något mer på tyska. Och så, så tittade Sven-Åke på mig och så sa, han... Han frågade ifall vi har några tidningar. Va? Jag. Tidningar? Va? Jag tänkte jaha, han är ute efter porrtidningar. Den jäveln, tänkte jag. Nej, nej, sa sven Håke. Bara det är bilder i. Då nyckte jag till lite och tänkte vänta nu, jag har en Newsweek i väskan. Jag tog upp den i min väska och visade den för honom. Skulle det här duga? i det här? Hans blick när han såg den, tidningen det var som någon som upptäcker guld i Klondike. En åder och liksom jag kommer att bli rik nu. Va? Och hans sätt att ta, så alltså du får ta den. den. Hans sätt att ta den där tidningen med de här färgglada bilderna. Rulla ihop den, stoppa den innanför byxorna och sen gjorde han sh, med fingret för munnen. Och sen drog han handen över halsen på sig själv. Att om vi inte vi var tysta så skulle han dö i princip. Så pass hårt var det. Och Det här gjorde mig spiknykter. Det här är ett samhällssystem som då påverkar medborgarna att tänka i vissa spår. De får inte tänka i andra tankar. De får inte göra det, de får inte göra det. Ett repressivt samhällssystem som är så människofientligt så att eh, det, det är vidrigt bara. Och då hävdar jag, det här är en, det, det var en DDR-befolkning. Det här var en Deutsche Demokratische Republik som det så vackert hette med Erik Höniker. Stasi och det här gänget som vi kollaborerade med också, sossarna. Och eh, jag, jag, jag ser tendensen, vi är inte alls där i Sverige. Men tendensen, det är samma volym, det är samma musik som spelas. Vi är inte där på volymknappen ännu. Men det här som vi kallar för åsiktskorridor Ja, det är samma sak som befolkningen i Östtyskland var utsatt för fast uppifrån på ett helt annat sätt, från staten mycket mera uttalat. Här är det inte lika uttalat. Här har vi ”rule of conduct”, vi har sysslat med värdegrundsarbete, alla ska tänka rätt och man får säga det man får säga det. Nu är det vindkraft som gäller, nu ska vi vara bra, nu är det elbilar som gäller. Skitsamma att 40 000 barnarbetare i Kongo plockar skiten med händerna. Eller att eh, det går åt 1500 liter färskvatten borta i, eh, i Peru, Colombia, för att få upp ett ton litium så att bönderna får frakta sitt färskvatten med lastbilar körda på, på full diesel för att kunna odla sin quinoa som pyjamaspåsarna på Södermalm ska käka för att de ska känna sig som fina människor. Eller nyttiga, eller whatever. Så För att inte snacka om eh, nickelfabrikerna. Men vi tycker att det är fint med elbilar. Eh, alltså, Så fort du, så att säga, i en stat det finns ju något som, som en... Han är docent eller professor. Vi ska göra om det där. Men rubriken på det avsnittet kommer att bli “Sovjetiseringen av Sverige”. Och det är lite intressant. Därför att när vi människor blir oroliga för att, för att säga vad vi tycker då är vi inne på jävligt fel spår kan jag säga. Och vi är inne på jävligt fel spår nu. Och när jag kommer hem från Sydafrika nu, när jag lyckades ta mig till och bo hemma hos kompisar. Där människor är ute och går och promenerar i vad kallas green belt, där i grönområden då, i, i en del av, av Cape Town. Alla människor hälsar på varandra och de hälsar på riktigt. De ler, tar kontakt med ögonen och säger ”Hello, good morning”. Svart som vit, som Cape Malayan, det spelar ingen roll. Alla gör det. Sen finns det gamla kvarlever från en annan tid där nere som inte hälsar på andra, andra människor för att de har en annan hudfärg. Men De är försvinnande få nu, men de finns där. De stackarna får ju ja, de får leva med sig själva, helt enkelt. Men så kommer jag hem till vårt land och går ut och promenerar här, där jag bor. Och Folk kan inte ens hälsa på varandra. Min pappa han lyfte alltid på hatten när han mötte människor. Godå. Och Mötte han en kvinna då lyfte han extra mycket på hatten. Annan skola. Frivillig finska vinterkriget. Mm. Stefan, din historiska exposé här får igång min hjärna lite grann. Nu är det 30 år sen muren föll i Europa. Nu har vi en hel generation som har vuxit upp utan att ha det här repressiva systemet alldeles in på huden som vi hade när jag var ung och växte upp. då Har vårt kollektiva minne glömt bort vad det kan leda till när vi har den här sortens undertryckande av åsikter och liknande? Absolut, det tror jag definitivt. Men det, tror jag. det jag tänker på det är ju det att Demokratier blir ju svagare och svagare, diktaturer ja. tar över och, yes. liksom, och, och, och börjar styra världen och påverkar väldigt mycket. Vi har krig i Europa och så vidare. Vi ser hur man agerar i ja, Putin och Kina. och så vidare. Det är dårar som styr överallt. Ja, och i det läget... tänker jag, Vi pratar om det, när du får gå upp och göra en deklaration om vem du är och hur du kanske har röstat. Och liksom att du, alltså det är helt absurt. Alltså utifrån din tror, resa jag... i, i, i Östberlin till att du står här i Sverige 20, ja på 2020-talet och deklarerar vem du är. Att jag ska behöva göra det är helt enkelt sjukt. Och Det är symptom på ett sjukt samhälle. Därför att med lite vidsynthet och lite hjärna och lite förmåga att se vad saker och ting är och inte är så borde man fatta det för länge, länge sen. Jag tror att det kanske började med att jag, jag kom hem från, från Kautokeino. Jag hade varit i Norge och hälsat på Roffe Degerlund, din före detta. Din exman. Och vi snackade lite grann och det här var 2018 på våren tror jag. Och det var mycket snack om SD. Jag röstar inte på SD och jag röstar inte på... Jag, liksom, jag tycker inte något av de här partierna är värt att rösta på för att vi, vi behöver liksom som, jag menar, Sverige har sådana problem nu så vi borde sätta in en expeditionsminister. Och då när jag kom tillbaka från Kautokeino då hade jag snackat dels med Roffe som är kulturarbetare och med andra kulturarbetare i Norge. Och jag har en polare som är där också som tittar på Sverige och tänker vad är det för jävla... Är det helt från sa? Alltså? De har ett parti som har nästan 20, 20 procent alltså 20, och de ska inte snacka med dem. Vad är det för någonting? Och då sa de att, jag det att om det är så att man försöker mobba bort ett helt parti som har chanser... Då hade de kanske 16–17 procent. Eller vad det var. Det kommer ju inte att gå. Det, det, det är som att sätta plåster på, en, på, på ett varigt sår. Det kommer bara växa. Och ja, se hur, gick, hur bra gick det med den här mobbningkampanjen. Hur bra gick det? Inte alls skulle jag säga. Då kan man titta på Finland eller på Danmark till exempel med sandfinländar och you Eller Norge. Ja eller Norge, där man har släppt in och snackat med dem. Det är liksom, ja men då, finns ju knappt längre. Så att, så att, jag menar det är fel taktik. Det är så oklokt, det är så barnsligt, det är så kindergarten. Det är liksom, man vill inte prata med dem. Man försöker göra sig själv finare i dem. Ja men jag vill inte prata med dem därför att, därför att de är dumma. Det är liksom på en sån nivå, det, alltså nivån är ju så låg så att man blir ju, man tänker det här är inte sant. Är det de här människorna som faktiskt styr vårt land? Ja, Okej, okay. då, då förstår jag. Vad heter det? det finns en forskare som heter Chantal Mouffe. Hon är en av världens bästa forskare på högerpopulism. Hon har gått igenom de högerpopulistiska partierna i Europa. Och hon har tittat på Österrike, hon har tittat på Frankrike, hon har tittat på Sverige... hon har tittat på... ja. Italien, på de länder där de finns. Och De värsta exemplen som har gynnat högerpopulismen mest det är Österrike, Frankrike och Sverige. Mm. Och Jag blev ju själv, jag har ju själv blivit jagad. för att jag Redan 2010, när SD kom in i riksdagen första gången mm. sa att man måste prata med dem, rent demokratiskt. Man behöver inte tycka som de. Men man måste prata, om man kan inte isolera dem. Ja, det går ju inte. Nej. och Jag har sagt det hela tiden, och de blir större och större. och, större. och jag funderar, Hur stora ska de bli? Ja, om, inte, om, inte, om vi fortsätter med den här liksom mobbningstaktiken då, då, då har vi snart dem som det största partiet. Här. Ja, men om du tänker, så håller de på att rasa nu. När ja. de sitter. Nu har de ja. fått börjat ta ett ansvar. Jag, jag tänkte bolla över till Jan. Du är ju professor i kärnfysik. Hur hamnar du i den här sörjan? Det är ju ganska intressant det också. Därför att det kommer sig av att jag råkade skriva en bok om hur Sveriges elsystem funkar och en hel del om hur det inte funkar. Och det där ledde till att då blev jag inbjuden till, att, till intervjuer i olika sammanhang. Och Det har varit allting. Det första var Access, tror jag. Jag var med SVT vid något tillfälle, fast inte så många minuter. Och jag tackar ja till alla inbjudningar. Och vill någon intervjua mig och få veta mer om Sveriges elsystem ja då ställer jag glatt upp och svarar på frågor. Och Det räcker alltså med att om den som frågar är fel person om det är TV eller Frihetsnytt eller någonting sånt där som man anser vara ute på någon kant. Det faktum att jag svarar på frågan när de frågar mig om nånting det räcker alltså för att ja, men då är han ett högertroll. Men jag svarar på frågor från Dagens ETC också. De ligger väl snarast på den andra politiska kanten. Så det faktum att jag inte vägrar att svara på frågor om det jag kan någonting om när någon frågar mig, det räcker alltså. Sjukt. Ja, eh, jag tänker på det att eh... Just det här som du pratade om, Stefan, den här tystnadskulturen. Jag var ju tolv år på Expressen och jag skrev ju om allt från ja, från, från SD kom in i riksdagen, decemberöverenskommelsen och januariöverenskommelsen. Och jag har alltså fått över 5000 mejl i det ämnet från människor som berättar varför de börjar rösta på SD, mm -hmm. eller varför de har tystnat. Att de törs inte prata, för de är så rädda och bestämplade som rasister. Och det, det är från alla partier, och det är invandrare som har kommit hit och som har varit så lyckliga över... också jag, En mormor skrev till mig som var så lycklig över att jag kom hit på 50-talet. jag fick fira Examen i kyrkan, vi firar nationaldagen. och Jag var så lycklig. och Vi, vi var en del av liksom samhället. Och Nu får inte jag göra någonting, Jag törs inte prata, Jag törs inte säga någonting, Jag törs inte vara glad över Sverige. Och så slutar hon med att jag kanske måste rösta på SD, också. <laughs> Nej men ja. och, så, och, och ledande socialdemokrater som, som liksom hoppar av startar folkrörelser för att hjälpa invandrare och ge dem mat alltså när de har farit illa liksom i städer och inte haft någonstans att bo som lämnar och bestämplar det som rasister bara för att de kanske har ställt fel fråga och ifrågasatt politiken. Mm. Alltså jag kommer från den eh, dramatiska världen, så att säga. Och när man skriver filmmanus eller, eller, eller håller på då, då är orsak och verkan är det man hela tiden är upptagen med. Det vill säga konsekvens. Tänk och konsekvensanalys, det är liksom det enda man håller på med. Och vi har ett begrepp som vi jag och Karin Alltegen öppnade upp, eller, eller skapade, som heter tråkig fråga. Det vill säga när någon ställer, vänta nu, vad får det här för konsekvenser? Tråkig, jag har en tråkig fråga. Man kommer på något som är jävligt bra. Åh oh fy fan, det här blir så jävla bra. Det blir jävla bra. Han gör så, så, jävla, så, så här. Oh, oh, oh. eh Tråkig fråga. Ja, vadå? Jo, men vad händer då? Om han, Alltså konsekvensen, vad blir konsekvensen där framme? Ja Just det, fan också, helvete. Vi måste hitta på ett annat sätt. Det är hela tiden det. Och det här med orsak och verkan det verkar som om ingen jävel kan det. Eller har det med sig. Därför att våra politiker har det definitivt inte. Det ser man ju prov på ideligen om och om igen. Men det intressanta är, tycker jag, i ett större perspektiv med de stora penseldragen. Jag, jag vet inte om Churchill sa det, men han har i alla fall tillskrivits i vissa sammanhang att ha sagt det. Skitsamma om han sa det eller inte. Men uttrycket är ”Den framtida fascismen kommer att klä sig i antifascismens ansikte.” Och Det är ett ganska intressant uttalande om man då börjar tänka på det. Därför att alla de som, som så att säga, vurmar, och vaktar och skriker och för att den här åsiktskorridoren ska vara... Vi ska inte ha ett polissamhälle, till exempel. Och så fort polisen gör någonting så... Nej, papp, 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 integriteten och så, bla, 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 bla. Det är ju... Vilka är det som skapar... Hur skapas rasismen? Mm. Förstår du vad jag menar? Jag Därför att mm. hur, de som skriker mest och värnar mest om det som inte ska vara rasistiskt då, är oftast i ett större perspektiv de som i ett längre perspektiv faktiskt skapar rasismen, skulle jag säga. Om du förstår vad jag ja. menar. Men jag, jag gillar ditt resonemang kring konsekvens, för det är någonting Exakt. som saknas här. Och Det kan jag se när det gäller den här cancelleringskulturen. Då säger man att om du talar med X, då, då är du ute. Va? Men om, om man gör som jag. Jag, jag pratar med alla. Det betyder att jag tar inte ställning till den person jag pratar med. Att jag har pratat med en person betyder inte att jag godkänner allting den personen står för. Alla människor står för någonting konstigt också. Utan Det betyder bara att jag har pratat med den personen. Men om du istället säger jag vägrar prata med personer i den och den och den kategorin. Då betyder det att då har du har godkänt de andra du pratar med. Och Då kan du stå där med byxorna nere en dag när det visar sig att de du har godkänt faktiskt inte var så goda och fina utan har Andra, annat mindre bra mjöl i påsen och så. så Det här att ha en öppen och frisk debatt, att möta alla människor och att inte därmed ta ställning till huruvida det man pratar med ond eller god. Det är ett sätt att minska risken att vi hamnar i de här kategoriseringarna som leder till den där rasismen och fascismen som du är ute efter. Ja, jag vet inte, ja, jag vet inte om mitt exempel var så bra, men, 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 men det finns en... en det här med att, att saker och ting... Vad är det som skapar? Jag menar, de som skriker mest mot att vi ska inte ha ett vi ska inte ha ett polissamhälle, till exempel. Vi ska inte ha ett övervakningssamhälle. Nej, okej. Okay. Då har vi inte det. Men i, någonstans i slutändan så är det det som skapar, längre fram ett polissamhälle eller ett övervakningssamhälle. Jag menar, om vi tittar på Sverige idag, som är jag menar, den senaste vågen av så kallade sprängningar och skjutningar och så vidare. Jag menar, hur ska vi få stopp på det här? Mm. Hur ska utan, vi få? utan poliser, utan övervakning. Hur ska vi få stopp på det här? Mm. Och de gångerna vi lyckats sy in någon, då, då har vi fått hjälp från andra stater som har då knäckt koder till olika krypterade chattfunktioner som finns. Och det är ju inte vi som har gjort det, det är, ju, det är FBI, det är israeler som har gjort det. Ja, och de har gjort det med metoder som är förbjudna i Sverige. Exakt. Och sen har man gett uppgifterna hit och så har vi lyckats. Och så står svenska polisen och slår sig ibland för bröstet och säger att ja, vi lyckades tack vare Echelon och lalala. Mm. Eh, eller Encrochat. Ja, ni lyckades för att ni fick eh, maten serverad på en silverbricka utifrån. Därför lyckades ni. Jag tänkte så, här, så här, Det handlar ju inte heller bara om rasism utan det handlar ju också om att få stämpa en klimatförnekare. <laughs> ja. Eller hur? Ja, ja. Och det får man ju om man är mot vindkraft. Alltså är det så? Ja, det är väldigt lätt. Alltså, jag har ju följt det här vindkraftmotståndet i alla år, och länge länge vägrar ju media att överhuvudtaget ta någon notis om dem. Skriva om dem. Det har kommit nu på senare år, när vindkraften börjar flytta söderut. För att Då säger liksom de kommunpolitiker, och då finns det andra människor som säger nej. vi vill inte ha det här. Men om du tittar på Norrland, som är så van att bli exploaterad jämt och överkörd och har ingen representation överhuvudtaget i riksdagen så har man inte brytt sig om det. utan man bara kör på. Mm. Nu har man börjat med mutor. Om ni säger ja till vindkraft då får du ett badhus. En sport. Det är ju liksom jättefiffigt. Ja, men, men just det här, alla tre här, jag är emot vindkraft. Alltså, jag, jag kan tycka att... Det... Jag är definitivt. Jag ja. är emot, äh, äh, ut, det, är ett alltså, det kan vara ett komplement. Ja, jag, jag, håller med. jag håller med. om men, Det, kan, man, vara ett det komplement. kan vara en blomma i, buketten, i, ja. i energibuketten. Ja. Kanske var, var, var det du som sa, eller någon annan, det kanske var en kollega till dig, falen tror jag, Per falen han nämnde 30-35 procent kanske. Eh, vad säger du, om Blomgren, om detta? Troligen mindre, faktiskt. Troligen mindre, ja. Ja. Det är ju ingen... När det gäller vindkraften, där är det inte jag klar än. Jag måste göra mer på det. För att det är, jag har några kompisar som är nördar. Och de är friluftsnördar och de är naturnördar. Och de är rätt skickliga på att räkna. Och de, är, de är högt utbildade och de, har, de har liksom bygger små communities runt om i världen. Och lämnar det den, den moderna så att säga, konsumtionssamhället på ett mycket klokt sätt. Men en av dem satt och räknade och det finns ju då, man får ju fram då på, att på en femårsperiod så en vindsnurra slänger iväg ungefär någonstans mellan 46, 45, 44, 45, 46 kilo plast, alltså mikroplaster, ut i naturen. Och det var en norsk forskargrupp som kom fram till samma siffra som den här nörden. som jag känner då. och Det är alltså okej. Okay. och Då säger Vesta att nej, det där stämmer inte för att eh, Om man tittar på, på ett år, så släpper det inte. Nej, på ett år. nej nej, nej. Inte det är på ett, ett, Men, är men, är men, men, men är på vart. fem år, då, är, då that's another ball game. Det är ungefär som att jag skulle ta eh, nej, men jag tar men olja och så tillverkar jag plast i olika form och så slänger jag ut sådär en eh, 55 kilo per snurra. Skulle jag få göra det? Nej. Eller de här offeranoderna som är på havsbaserad vindkraft. En tysk forskare de, de det är en forskningsstudie. Det, liksom, det, det är på riktigt studier. Liksom, vi kan inte sitta som idioter här och liksom vara ideologiskt drivna och säga men det, där, “det måste vara det, det måste vara det, men miljön”. Ja, ja, för fan, jag är, på. jag är på miljön alla gånger i veckan. Vi kan inte behandla jorden som vi gör, som att den vore nio gånger större än vad den är. Det kan vi inte. Vi måste göra någonting åt det. Vi kan inte hålla på och skita ner som vi gör. Vi människor måste hitta ett annat sätt att leva som är mer hållbart. Punkt slut. Det är jag på. Men vi måste kunna Diskutera vilken väg är bäst och ha ett konsekvenstänk och ta alla parametrar. Nu tar man bort en massa parametrar och säger att de, de ska vi inte räkna. Vi pratar, inte om det, vi pratar bara om det här. för det är det här, vi ska gälla nu. det är det här som gäller nu. Det är det här som gäller. Vi bara prata om det. och du vet, Det blir ju så dumt. Då blir det fel. Och det är fel. De här offranoderna som, som man liksom skyddar eh, de här taskigare metallerna på, för, på havsbaserad vindkraft, de släpper ifrån sig tonvis med aluminium. I havet. How good is that? Mm. Lilla Östersjön, djup på 40 meter. Mm. Det, är ingen, det är inget stort hav. Nej, Nej. det är det inte. Som för övrigt mår ganska taskigt. Det... Nej, så att det finns mycket att snacka om vindkraft kan jag säga. De här ljuden. De här högfrekventa ljuden. Man har inte forskat på vad det har för påverkan på människor. Nej, alltså jag var på ÖB. Vi har ju en vindkraftverk i närheten av oss. Och då kommer det in en man och han gråter. De har byggt ett sånt 240 meter högt vindkraftverk 900 meter från hans hus. Wow. Hunden wow. går inte ut. De kan inte bruka sin mark. de kan inte bruka sin jord. bruka Han hade försökt få tag på politiker, ingen svarar. Och Nu har man ju också bestämt att 900 meter från hus är okej när man ska bygga söderut. eller hur? Det borde ju vara om det är okej i Norrland, ja. tycker jag ja, som alltså norrlänning. Ja. Nej, men alltså man, man ruckar ju hela tiden. Och Det här är ju det som jag är inne på också, och jag tänker på dig då... hur, hur, hur du... Ja, du svarar på frågor, men får du, får du, någon får du svara, göra någon analys någon gång? Någon konsekvensanalys, Eller är det bara kärnkraft? Eller är det, bara, liksom... det där är lite spännande. Jag kan ju inte låta bli att berätta den lilla söta historien. här. Om, eh, det har ju varit en viss hype om att vi ska minska vårt koldioxidutsläpp genom att göra stål på ett annat sätt. Än tidigare. än och Det är en idé som jag i princip tycker är bra. Själva idén är bra, men djävulen sitter ju i detaljerna hur det där genomförs. Och Det tråkiga är att det kräver ju enorma mängder elström. Och jag var så naiv här för något år sedan så jag ställde den frågan. Jag gjorde som, som Stefan. här. Ja, svår fråga här nu, då. Hur ska ni få fram all den el som behövs? Och Det här är alltså då bolag med omsättningar på 100 miljarder och liknande som ska bränna enorma summor. På det hela. Och så ställde jag frågan, ja det där går åt lika mycket el som hela lika Finland. hur ska ni få fram den elen. då? Svaret på det, det blev du är klimatmotståndare. Man svarade inte på frågan, men istället så blev jag av utav, utav LKAB, H2 Green och de här företagen utmålad då som någon slags klimatförnekare, klimatmotståndare. Och, och även, även folk på universitet hörde oss och sa att han borde aldrig någonsin mer få några forskningsanslag. Mm. Vilket är ett slag i luften, för jag har inga forskningsanslag och bedriver inte aktiv forskning. Sen bjöd Svenska Dagbladet in till sin podd till att diskutera den här saken. Och när representanterna från H2 Green och LKAB hörde att jag skulle vara med i studion och ställa frågan hur ska ni få el? Då sa de, då kommer inte vi. Och det slutade med att Peter Wenblad ställde frågan själv istället, istället för att jag gjorde det. Så att det räcker. Det räcker alltså med att ställa själva frågan. Det var inte så att Jag hade sagt att ni har fel. eller något sånt. Det räckte med att jag ställde frågan. Ja men hur ska ni lyckas med det här jätteprojektet? Då Då är man ute. Vad heter, eh, professor Asp, han är journalistprofessor, jag tappar hans förnamn nu. Men Han sa redan på 90-talet att det är en oroande utveckling i det här landet. genom att... Politiken och medierna är i symbios med varandra. Ja, Det är farligt. Ja, och det har ju blivit starkare och starkare. Och som journalist, och som har jobbat som det i större delen av mitt liv så, så tycker jag att väldigt mycket av konsekvensanalys, granskning och ifrågasättande har försvunnit. Man kör politikernas strategi och ideologi. Det gäller klimatpolitik, det gäller Sverigedemokraterna, rasismen och de som ifrågasätter får, som du brukar säga, stämpeln i pannan. Men Nu måste jag fråga dig, Lotta, du som är journalist på riktigt. Va? När, när jag var ung, för en fruktansvärd massa år sedan, Jag var nio år gammal- när Woodward och Bernstein avslöjade hela Watergate-skandalen i USA. Efter det så var ju den grävande journalisten som gjorde det stora avslöjandet, det var, han var ju kung. Och Det gjordes filmer och så vidare. Det, det var ikonen för hur en journalist ska vara. Ja Men så är det inte idag. Det där har försvunnit helt och hållet. Varför har det blivit på det viset? Ja, men Det finns många bra grävande journalister också. Men de kommer ju med... Det tar ju tid. Och det kommer liksom med... En djupgrävning ett ämne liksom i taget. Då. Uppdrag granskning, och det finns ju flera såna program. Kvällstidningarna och morgontidningarna har avdelningar för grävande journalister. Men i det politiska, den politiska ny, alltså bevakningen av nyheter så har ju... Journalisterna, i princip... alltså Ta bara klimatpolitik Jag brukar tänka ibland på DN, den här Björn Wiberg som gråter och tror att barn, hans barn inte ska kunna åka skidor. Och hur ska det bli? Kommer de aldrig att få se snö? Och, alltså, det, det, liksom, det går ju lite långt. Alltså, och Det visar sig väldigt mycket också i den här glorifieringen av Greta Thunberg. Ja, hon fick ju en dag att bli chefredaktör för DN, till exempel. och hon är Jag, tycker, jag har inget emot Greta Thunberg. Hon är en bra röst, men det blir på något sätt i symbios. I symbios. Och det där skrämmer mig. Och De då, som inte tycker så... Jag vet att Expressen hade när jag jobbade där ett helt uppslag där de pekar ut alla vad, som de kallar klimatförnekare. Och det hade ingen betydelse att de här personerna, forskare och så som de var- höll med om FNs klimatpanels slutsats att det är problem. Men de tyckte olika i vissa frågor, och då var man klimatförnekare. Men Nu kommer ju två givna följdfrågor till båda er två. här. Hur uppstod den här symbiosen, och hur tar vi oss ur den? Ja, Du är journalist, Lotta. Ja, alltså Jag tror att den uppstod på grund av att... Alltså Journalistiken har ju ändrat, har ni tänkt på det? Nu är det ju journalisterna nästan som har huvudnumret. De liksom... Åh, oh, det ska vara så personligt. Och, och Jag och, nu, har jag, jag var ensam på jul och fick åka ensam till akuten. Eller, ja, liksom, jag förstår inte vad jag menar? De, de liksom, de, det är något annat, liksom. Och, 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 och journalisterna i sig blir viktigare nästan än de de bevakar. Och De politiska journalisterna ja, de sitter ju då och bevakar partierna och liksom, ja, följer med i allt vad som händer, och så där. men de lyfter ju aldrig. Alltså, jag, jag vet inte vad det är. Alltså, och politiken i sig har ju också då med decemberöverenskommelsen med januariöverenskommelsen, så blev det ju en, en stor massa av politiska partier. Sen bröts det ju med januari, överenskommelsen och med KD och med, med, med Moderaterna. Men då kom ju den här brunsmetningen istället. Så att du har väldigt lite demokratisk debatt mer än att man anklagar varandra och hoppar på varandra. Och, och det är ju det här journalisterna bevakar. Jag skickar in en testballong här som jag tror Stefan kommer att hugga på. här va? Uh. Med det samhälle vi har idag med sociala medier och liknande då blir din personliga yta väldigt viktig på ett sätt som det inte var tidigare. Tidigare när man läste en tidning då läste man artiklar. Nu står det längst upp med stora bokstäver vem som har skrivit krönikan och liknande. Personen har blivit så viktig och som du säger journalister skriver om vad de själva har upplevt istället för att jag lyckas gräva fram den här skandalen. Så det här... Det här Sociala medier-samhället har förytligat oss och gjort oss till narcissister i stor utsträckning, som jag ser det. Är det en del av förklaringen? Alltså jag undrar om det här är överhuvudtaget är i närheten av förklaringen. Om jag, ska vara ärlig. Jag, jag, jag tror att det är, det är andra... Jag tror att det är, jag menar, med mitt nätverk så där så, så kan man ju lugnt konstatera att vi har någonting som sker på ytan vi, vi tror att vi går och röstar på olika partier och så tror vi att vi... bara för att nu har vi röstat på en annan falang liksom, så ska det bli förändringar. Men det är det som är ovanför bordet, det vi tror är verkligheten. Men det som har betydelse det är långt under bordet. Det är helt andra kontaktytor mellan Å ena sidan journalister med, med den politiska makten och så vidare. Så det är helt andra spelregler som gäller under ytan. Ibland poppar det upp någon sån där, ja men hur, hur fan gick det där till när de fick det där eller när det gjordes där? Ja, då visar det sig att det är, det är ett nätverk som är under bordet här. Så liksom det, sker, det sker i en annan verklighet på något sätt. Det är min uppfattning. Hur menar du då? Alltså, menar... Alltså, att journalister spelar under bordet? Med Nej, ja, ja, det tror jag definitivt. Sen, mm. sen, sen eh, det handlar det ju liksom... Det är ju påtryckningsmetoder. Okej, okay, här har du en tidning, här har du en eh, chefredaktör och här har du den och den. och sen liksom, okej, okay, Men om vi, om, vi, om, vi, om vi går på det här spåret, vad händer då? Då har man lite konsekvenstänk för man är rädd om sin eget arsle. för Det är det som vi är mest rädda om. Vi människor. Vi är rädda om vårt eget arsle. jag skulle säga att Det saknas mod. Men det, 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 det som också har förändrat väldigt mycket det är ju en betydligt hårdare ekonomisk situation och förändringen alltså gentemot sociala medier och tidningarnas liksom, ekonomi. så Det har ju också betydelse. att Man får lov att ändra hela organisationen och man får ju också satsa på det som säljer. Men hur hamnar vi i det här i symbiosen? Alltså den har ju funnits kanske länge, då, med att man liksom har kontakter. Och ett tag hade vi ju en debatt att man inte ens fick ta en ostsmörgås med en politiker för då blev man påverkad. Det är liksom borta. Men alltså, hur har vi hamnat... Att vi, om vi tar rasismen och om vi tar eller klimatet. Då, hur har vi hamnat att alla tidningar är på precis samma linje som politikerkåren? Ja... Jag tror, det, jag tror inte det finns några enkla svar här. Men jag tror att någonstans, vi människor är flockvarelser. Vi vill tillhöra flocken, Vi vill inte ställa oss utanför. Och Det är de här få personerna som vågar ställa sig utanför och säga ursäkta, ungefär som barnet med kejsarens nya kläder. Och säga, men han är ju naken. är De är väldigt få så jag tror att man får koka ner det här. Jag tror att, det, det, att, att hitta ett enkelt svar på att det har blivit som det har blivit det handlar ju till syvende och sist om att vi har för lite modiga människor. Eh, om du förstår vad jag menar. Mm. Och där, där tror jag att det också handlar om det att vi har en demokrati som håller på att urholkas väldigt hårt. Alltså Du kan gå och rösta. Men du har ingen möjlighet att påverka vilka politiker du röstar på. Vilken plats de kommer på listan. Du har ingen möjlighet att ställa en politiker till ansvar. Nej. Och du har ingen aning om vad du röstar på, även om du röstar på ett parti. För De kan gagga ihop sig och bli en hel salig massa, som de har blivit. Jag tycker det, men det är en svår Hur har det blivit så här? Thomas, ta kulturvärlden, ta min värld. Kulturarbetare och kulturutövare ska ju egentligen vara narren som sitter och viskar sanningar i kungens öra om ni förstår vad jag menar. Alla kloka despoter har ju haft någon narr som har sagt nej men du, <laughs> skärp tittade du dig själv i spegeln för fan, du ser ju inte klok ut. Ungefär. Eh, det, det är ju så att säga det är ju lite, det är inte bara kulturens uppgift. Men det är en del av det. Därför att om inte kulturens utövare ställer sig utanför och vågar ställa sig utanför och sen kommentera, hålla upp en spegel mot det samhälle som vi verkar i. Vilka ska då göra det? När kult, även kulturen går i samma tomteledband då blir det ju jävligt lurigt. Därför att, jag menar, om jag tittar på, i min värld, hur alla tävlar om att klä sig i rätt åsikter för att liksom vara med i den fina flocken... Det, för mig det är det genant. Det är pinsamt. Och vetenskapens mm. värld, var hamnar den? här? Ja, Samma sak där. Ja, Akademin. Nu, nu tänker jag berätta en liten historia. När jag var ung forskare för 30 år sedan i USA på mitt laboratorium hade vi Charlie Goodman som var Inom min bransch då den kanske nummer ett i världen. Lite nu och då så är man tvungen att motivera sin forskning. Det kommer liksom kommittéer som ska utvärdera saker och ting. Och när de kom då var det ofta som Charlie blev väldigt vag. Så att ingen förstod riktigt vad han menade, men det berodde på att det var de gångerna Charlie hade fått en riktigt genial idé men han hade inte riktigt lyckats formulera den ännu. Och Då blev han vag och då, då krävdes det att vi andra gick till de där de experterna som kom utifrån och sa att när man inte fattar vad Charlie är ute efter, det är då något riktigt stort håller på att ske här i rummet. Och Det där tänkte jag på när Stefan för en stund sedan, jag tyckte du var väldigt vag där när du diskuterade vad som sker på ytan och vad som sker där nere. Och Då mm. tänkte jag att nu, nu ansätter jag Charlie Goodmans syndrom här. Då är det någonting viktigt på gång. Och Du lyckas fiska upp här att vi har ett samhälle där vi har tappat förmågan att vara modiga. Exakt. Varför har detta skett? Jag har en, en idé, men jag vill höra era andra idéer. Varför är vi inte längre modiga i samhället? Därför att det, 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 också, det, det krävs inte av oss. Vi har blivit ansvarsbefriade. Politikerna har gjort sig ansvarsbefriade. Tjänstemännen är ansvarsbefriade. Ingen har ansvar, ingen tar ansvar. Och vi medborgare ska liksom ha lämnat över ansvaret för våra liv till staten och staten säger att Nej, men det här är ingen köksbordsfråga. Det här ska vi bestämma. Hur ni lever era liv, er lilla familj där hemma i Knäckebrohult. Och det är ju fullständigt människovidrigt. Alltså det, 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 det är människofientligt på riktigt. Det kan man ju diskutera hur då, men, men det är min uppfattning. Men modet är ju... Inte, vi har inte behövt vara modiga heller. Vi har ju levt i en gräddbakelse i 200 år. Jag menar, efter krigstiden vi var inte drabbade av kriget. till exempel. Vi lyckades med fulspel klara oss undan med arslet verkligen i, i, på väg att brännas. Jag menar, vårt, vårt kollaborerande med tyskarna, SKFs kullagerfabrik i Tyskland och eh, järnmalmen som gick till tysk krigsindustri och kullagren och så vidare. Det var ju... Det var ju på vippen att vi blev bombade av de allierade. Eh, om jag har förstått saker rätt. Det kan man ju kolla upp. Men jag har läst det någonstans. Jag ska inte säga att det verkligen var så. Men, men både Kiruna-gruvan och SKF Göteborg var ju eh, utpekade mål, faktiskt. Så var det. Mm. Och eh, Vi kollaborerade med tyskarna och vi, vi höll, lyckades näppeligen hålla oss utanför. Det var väl för att kriget tog slut. också. Sen Hade det fått fortsätta och Hitler hade varit mer framgångsrik så hade det det är förmodligen inte sett ut så. Men nu var det så. så vi hade ju ett försprång mot alla andra. För vi hade ju liksom haft fred och vi kunde med vår innovativa förmåga som vi har här i Sverige exploatera vår, Hela vår industri blomstrade. Vi kunde ju bygga upp ett samhälle och exportera till alla andra. Och vi har inte behövt. Vi har inte behövt. Farsan behövde. Han var med i Fiska vinterkriget. Så han liksom... Men det var en annan sort. Det var andra människor. Och människor som inte har behövt kämpa för någonting, de blir... Det var någon, jag hörde någon säga, ett, ett hårt samhälle skapar modiga människor, starka människor. Starka människor, modiga människor bygger ett tryggt och bra samhälle. Ett tryggt och bra samhälle skapar svaga människor och så går det runt. Förstår du? Mm. Ja. Det ligger något i det. Vi har inte behövt. Vi har inte behövt. Vi, har varit, eh, vi är så bortklemade. Världens mest bortskämda befolkning, brukar jag kalla det. Det där känner jag mm. igen. Eh, min mormor hon var en oerhört fridsam människa. Hon höjde aldrig rösten eh, i några som helst sammanhang. Uttryckte aldrig några starka åsikter, särskilt inte politiska och så. Och sen- mm. Det var En gång vi satt och satt tittade på tittade på tv. Jag, slöt titta på TV och jag var väl i nedre tonåren på den tiden på 70-talet. Och så var det någon som blev intervjuad och sa på den gamla goda tiden då det till i ögonen på mormor Märta. Och hon gick igång och igång sa det fanns ingen gammal god tid. Hon var fiskarsläkt. Fiskargubbarna var ute hela natten de kom hem med sönderverkta fingrar. Utav det kalla vattnet och vinden. Och hade de tur fanns det en smörgås man kunde få äta när man kom hem. Och Hon förklarar för oss att blev man sjuk, då dog man för det fanns inga mediciner. Det är mycket bättre nu, sa hon. Nu har vi elektricitet. Så Min mormor med sex års folkskola hon förstod sambandet mellan energi och ett gott liv. Men nu har vi haft hög levnadsstandard så länge så vi har glömt bort det där. Vi har glömt tar det för givet. Vi har blivit de här bortklemade, mjuka personer som tror att allting fungerar vad vi än gör. Jag tänker så här, Det finns ju också mod. Om ni tänker på det så, så, så skapas det ju runt om i landet nu opposition. Motståndsrörelser. Det, det bubblar i Norrbotten. Det är väldigt många som vill lämna Sverige. Det är så. Ja, det är det. Vindkraftsmotståndet är ett av de största motstånden liksom, som finns i det här landet. Om ni tänker på det här. De som vågar protestera bland företag och omsorgen. Först fick de lov att få hjälp lagstiftningsvägen. De fick kicken först och sen blev det någon Lex Maria eller vad det nu är. Men det finns... Det, bull, det mullrar lite grann i det här samhället. Jag ser en förklaring i det. Det är att Jag ser det på demokratin. Det är storstäderna som har absolut majoritet i riksdagen. Stockholms stad och Stockholms län, de har mer representanter, eller Stockholms stad har mer representanter än hela Norrland tillsammans. Wow. Och Norrlands politikerna de kommer ju flest från de här stora städerna. Umeå, Sundsvall, Luleå. Luleå. De representerar inte sitt eget folk, sina egna medborgare. så att det, Vi har ju en demokrati som är så på dekis och som gör att jag brukar fundera ibland på en kommun som Jokkmokk till exempel. Ja. Som skulle ha varit Nordens Kuwait om de har fått behålla ja. del av sin kärnkraft. Exakt. De är Sveriges mest produktiva. De är Sveriges fattigaste. Ja. Och politikerna, vad gör de? Jo, de ber om att bli ännu mer exploaterade. Kan vi inte få en gruva? Finns det inte någonting ni kan göra? Kan vi inte? Och de får inga jobb, de får ingenting. Affärerna håller på att gå i konkurs. Och det är det här som liksom har tagit död, tror jag, på den svenska ilskan och som nu håller på att vakna. Jag, jag ser hopp. Okej, okay, ja, men det är, bra. det är bra. Jag vill, jag vill tillbaka till det här med mod. Och nu, ta, nu, nu tänker jag vara modig här och okay. kasta in någonting totalt politiskt inkorrekt i sammanhanget. Okay. Jag kan tänka mig att det minskade modet i samhället, för jag håller med om vi ser ett minskat mod, att det har en koppling till sekulariseringen. Om ni backar bandet. Om, om du har ett samhälle där en majoritet av människorna tror att en dag så kommer jag stå inför Vår Herre och då ska jag stå till svars för det jag har gjort i mitt liv. Och Det är viktigare än att Sune tvärs över gatan håller med mig i vissa olika frågor. och sånt. Det i sin tur det är en grund för mod när, när man tror att, man, att det finns en högre mening med det man gör och att man en dag ska bedömas för det man har gjort i sitt liv på en högre instans än sociala nätverk och liknande. Men i och med sekulariseringen av samhället så har vi tappat den där, de högre målen, de högre visionerna det blir, det blir ju som, som Lyotard då beskriver i sin bok Det postmoderna tillståndet. att Man tror inte på några metanarrativ, några större berättelser. Man känner sig inte som varandes med i ett större sammanhang. Individualismen har ju, liksom, har ju klivit in med, med stora, feta fötter. Det är jag, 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 jag hela tiden. Ja, men jag, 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 och jag, jag, jag. Eh... Det finns en fara i det. Och sen om man, om man tar det i olika... Man kan ju ta... Jag tror kanske att... Man brukar säga så här, “What goes around comes around”. Och det var en sak som slog mig när jag kom hem nu och eh, hälsar glatt på mina medmänniskor som jag möter ute i skogen när jag är ute och promenerar. Och jag får ett sånt där snett... De flesta tittar i backen och tycker det är jobbigt att behöva liksom... Hej. Ja. Hej. Hey. Det kommer någon, någon grimas och ett försök till att hälsa lite besvärat. Så där. och Då känner jag så här: det är kanske är dags att börja inse att det som Tob sa en gång, Evert Tob ”Jag slösar men är ändå rik” Att ge någonting till en annan människa. Att sprida glädje. Att liksom ge ett leende. Att eh, hälsa på någon. Att sprida den. Det är dags att vi, för menar, vi... Vi snackar om vindkraftmotståndet. Jag kommer ihåg Vindelälven, Rädda Vindelälven där Evert Tåb skrev ett förbannat brev, om det var till statsministern. Vad var han skrev? Han skrev... Om detta vansinne får fortgå då ska djävulen bo i detta land och inte jag. Och eh, om det här fortsätter då kommer jag lämna det här landet och inte komma tillbaka vare sig död eller levande. Eh, och så skrev han Änglamark. Mm. Låt sista älven brusa som brusar i vår natur. Och så räddade man Vindelälven. 80 procent av våra älvar, är, är av, vår, av våra vattendrag, är exploaterade. Eh, vi har över 2000 eh, vattenkraftverk. Och kanske 200 plus 10, kanske 210 stycken räknas som stora. Så vi kan inte göra mycket mer vattenkraft än vi har. Men vi räddade några som är så här Om det är, det är Vindelälven, det är Piteälv och det är någon till om det är Kalix. Kalix och Torneå. Kalix och Torneå, ja. De är, de, de är liksom fredade. Mm. Eh, Hoppas jag. Ja, men då gick ju man ur huset för att rädda eh, det sista av vår, av vår natur. Men nu när vi gör totalt jävla våld på vår natur med de här vindkraftverken. Som dessutom ägs av utländska bolag. Och elen kommer inte oss medborgare till gagn. Nej. Du vet, det är så, så absurt. Mm. Det är så korkat. Och när dessutom <laughs> den här energiöverenskommelsen. Eh, när man sa att nej, men vi bjuder på anslutningsavgiften om ni betalar byggandet av vindkraftverken. Eh, vad kostar anslutningsavgiften? Wow, Det var ju därför Janne Björklund och Liberalerna lämnade energiöverenskommelsen. Om det var dig jag fick den informationen av, Jan, eller om det var din kollega eller några av dina kollegor, det vet jag inte. Men ni säger samma saker, kan jag säga. Och det var ju lite ryggrad av honom att lämna den. Så det här är fan vansinne. Vi kan inte inte liksom slänga ut miljarder, hundratals miljarder, på att bjuda på någonting som... då. Och vad har ett vindkraftverk för överlevnad? 20 bast? 15 var det. Ja, 15, jag vet inte år. om de nya har varit så länge. Och under sin livstid, så, hur mycket producerar de på ett år? av sin... Låt säga att man har, jag läste, vi ska inte ta det också. Jo, vi kan ta det, vi är ändå inne på vindkraften. Jag läste... Och Det här också medierna. Var finns, var finns den kritiska journalistiken? Ja, det är det jag, det är undrar. Det jag undrar. Det är det jag undrar. Det är därför vi sitter i skiten. Ja. Jag skulle inte säga så här. Om vi vill veta vad problemet är så får vi skaffa bättre journalister. Därför att de, de kritiska journalisterna, det är de som håller våra politiker på tå. Borde hålla dem på tå. Så att de inte kommer undan med, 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 med att säga dumheter. Men de gör inte det. Nej. Menar, nu, nu läste jag att Vattenfall ja, de bygger st världens största vindkraftverk utan eller, utanför Nederländerna. Ja, äh, det är för Okej, okay, wow. Och den kommer att producera lika mycket som äh, ett... Äh, nu får du rätta mig Jan om jag är ute och cyklar. här för att Du äh, sitter med kunskapen här. Det producerar lika mycket äh, som ett kärnkraftverk. Äh, men, men det här är ju som att jämföra äpplen och päron har jag förstått. Jo. Därför att, därför att eh, Jag säger saker enklare än ni professorer gör. Därför att ett kärnkraftverk producerar 100 procent. Ett vindkraftverk gör inte det utan? Nej, i snitt eh, ligger det på land mellan 20 och 30 och till havs kanske lite ja. bättre än så. Då har man tagit mät, alltså, effekt, vad heter det? mätvärde, effektvärde, vad ett sånt här vindkraftverk mm. kan ge när det, när det ger 100 procent. Men det ger aldrig 100 procent. Över ett år. Nej, år. Alltså, det de gör det lite nu och då, men i snitt ja. över ett år kanske Nej. är en tredjedel av det. eller någonting sånt. Ja, det ja, Så att ja, ja, ja. Man, man jämför äpplen med, äpplen med päron. Men jag tänkte komma, komma in här lite grann, och nu ska vi göra lite granskande journalistik. Du har ju varit inne här, Stefan, på att ställa den där frågan. och Vad blir konsekvensen? och Vad blir konsekvensen? och Vad blir konsekvensen? Ja. Det är trots allt så att vi människor är ju sådana att vi formas av systemet. Systemet formar aktörerna och finns det en möjlighet att, att göra någonting fult så kommer någon förr eller senare att göra det. Och när vi var inne på vindkraft. Vi har alltså situationen att en väldigt stor del av vindkraften i Sverige ägs av utländska företag. Och det Två man, tredjedelar? Ja, ungefär där i krokarna. Mm. Och det, man, det är intressant nog, den största enskilda är ägaren av vindkraft i Kinesisk Sverige. Det, det är ett statligt kinesiskt kärnkraftföretag. Så kan ni fråga varför de då ska ha vindkraftverk i Sverige. Jo, Storyn är följande. Då startar man ett, ett dotterbolag i Sverige det dotterbolaget går inte med vinst, utan det dotterbolaget det är bara där för att köra anläggningarna och skicka strömmen ut ur landet och ta så lite betalt för det så att företaget går med nollresultat. Därför att det är att skatta vinsten när den kommer fram till hemlandet än att göra det i Sverige. Och Det här betyder också att det kommer att bli oerhört frestande. Jag påstår inte att det här kommer att ske, men vi har byggt upp ett system där man tjänar på att göra på det viset. Det är att den dag det står skrotfärdiga propellrar där ute i skogen, det kommer att vara oerhört frestande att sätta det, det svenska dotterbolaget i konkurs. Absolut. Och då kommer skattebetalarna att få lov att betala demonteringen. Eller markägarna. Eller markägarna. Det är väl de är ju ytterst ansvariga. Tjofaderittan Lambo! Ja, ju fått, vi har ju fått nya eh, energiexperter. Jag menar, Jan han må vara professor i kärnfysik, men vad säger ni om metrologerna Som säger så här... Ja men Nu blåser det mycket, så nu ska ni passa på att tvätta! Imorgon blir det vindstilla och då blir elen dyrare. Här, nu måste jag få komma in, för det här är någonting jag blir riktigt upprörd över. Därför att Nu ägnar sig den svenska journalistkåren åt att, ta, att uppfostra folk att ja, nu ska du tvätta, nästa timme blir det billigt. Men vad man inte säger är att nästan ingen i Sverige har ett elavtal som går på timme. Det, det rör sig om några enstaka procent som betalar elen varje timme vad den kostar. De flesta har rörligt pris. Jag har rörligt pris. Det betyder att det jag betalar så är det genomsnittliga priset förra månaden. Så januari månads räkning, varje timme, så betalar jag snittpriset på el under december månad. Det vill säga, du som konsument det spelar inte dugg roll för dig för din prislapp om du lagar mat mellan 5 och sex på kvällen eller om du äter mat mitt i natten. Däremot kanske du hjälper elsystemet lite grann och du hjälper politiker att slippa undan ansvaret för att man har skapat en situation där det blir förbjudande dyrt att ha varmt i sitt hus. Ja, det här är ju liksom... Jag kommer precis tillbaka från Kapstaden och där har man något som man kallar för load-shedding. Det vill säga, man har delat in kapstan i olika områden och sen eh, vissa områden så stänger man av elen under vissa perioder. Det är två eller tre tillfällen per dygn som man stänger av elen, så du har ingen el. Och det gäller hela Kapstan. Nu bodde jag tillsammans med en journalistkollega till dig eh, hemma hos honom. Och han bodde precis mellan en militärbas och ett sjukhus. Expressjournalisten? Ja. Han bodde bod precis mellan ett sjukhus och en militärbas. Så han var inte drabbad av detta. Han hade el 24 timmar om dygnet. Men för övrigt, för, för alla andra, vare sig de bor i lyxkvarter eller inte så spelar det ingen roll. Det är load-shedding. I Kathmandu har man väl el åtta timmar om dygnet eller något sånt där, va? Tror jag. Så det är där vi kommer hamna. Och varför, är, varför ser situationen ut sån i Sydafrika? Jo, därför att politikerna har goofat där också. Man har inte underhållit de, de kolkraftverk man har där nere. Så att de har, de har liksom slarvat med systemet. Och vi har slarvat med systemet här. Och vi har nog inte sett var det här slutar någonstans. Därför att nu börjar det skrivas om företag som inte kan betala sina elräkningar och har hamnat i, hos Kronofogden. Okej, okay, när stora företag, det finns, jag ska inte nämna namn här, men ett stort företag som är jättebra har, har liksom haft en, kanske en elräkning på 100 000 i månaden, plötsligt har en elräkning på 1,2 miljoner. Mm med eh, hundratals anställda, mm. har funnits i generationer och är en bra, ett bra, ett bra som, som är, gör en levande bygd, som är skatteintäkter mm. som gör att människor kan leva, ha ett välstånd mm. som gör att skatteintäkter kommer in till staten, som gör att det och det och det. Och det. När, de går i, när det här blir en dominoeffekt nu, mm. vad händer då? Mm och när gemene man kanske inte kan betala, sina, vad händer då? Det är redan alltså det, här. Det, ja, det är redan här. Och alltså det, det här är, mm. det är en oansvar, det, det är så ansvarslöst hanterat så att eh, det... Jag vet inte. Ja, Stefan, du tappar ord. Det, ja, gör, det, gör, det gör nog vi alla också. Och tiden lider, så det börjar bli dags att runda av. Stefan, det har varit... Ett rent nöje att ha dig här, lyssna på dina analyser, köta lite grann med dig. Om vi misslyckas med vår långsiktiga ambition att bli kancelerade och nedlagda för att vi säger så mycket dumhet i den här podden så kan du räkna med att vi kommer tillbaka till dig. Något... <laughs> <laughs> och så tar vi och utvärderar hur det har gått sen vi, sen vi träffades den här gången. Jag måste bara lägga till en grej. För det är intressant det här vi att vi snackar mycket om cancellering och, och åsiktskorridorer och vad man säger. Vad man säger när, när spotlight är på och vad man säger bakom dörren. Och jag, menar, jag har haft möjlighet att träffa så många politiker och så många, många i min värld också. Och när man snackar så här, på tumman hand. Det spelar ingen roll vilken, vilken politisk uppfattning du har. Jag, jag, liksom, jag känner knappt några som är on the, on the fly right wing. Men jag har en jävla massa polare som är lefties. Mm. Men du vet, när vi snackar så här, mm. då är vi alla överens. Mm. Men om det kommer en, en mikrofon eller om det är på sociala medier, då vågar man inte säga det man tycker. Nej. Det är den stora faran gentemot demokratin. Stefan, fortsätt att vara modig, fortsätt att säga det du tycker. Fortsätt, fortsätt att inte anpassa dig till tidsand och annat. Tack för att du kom. Tack.